Jeg heter Yahya Shinnoufi. Jeg er 67 år gammal. Jag har jobbat sedan 90-talet, sedan början av 90-talet. Jag var hantverkare sedan jag var hemma i Marokko. Och sen kom jag till Sverige, jag jobbade med något annat. Och till slut jag gick skolan också här i Sverige. Skomakarskola, redan på slutet av 80-talet. Och sen startade jag mitt eget igen. Jag åkte från Marokko när jag var en ung kille. Jag var knappt 18 år. Jag bodde i Frankrike innan jag kom till Sverige. Jag jobbade som maskinreparatör. Jag är svetsare, jag är murare. Jag har mycket i den här skallen. Jag har varit med allt. Jag var bonde. Jag har gjort allt möjligt i mitt liv. Skomakare, du måste ha den sociala biten. Du måste vara en aktiv människa så du kan vara en social människa. Du träffar mycket folk, du räddar alla folk, du måste kunna mycket, du löser problem åt folk, du måste kunna skrädderi, du måste reparera väskor, skor, allt möjligt. I stort sett allt. Man måste kunna göra allt i min inga barn. Då måste man vända sig någon annanstans. Tillverka en sko. Då måste jag ta måttet på dig. Då måste jag göra. Då måste jag ha foder. Jag måste skärfla allt upp. Jag måste stansa den. Måste ha läst. Det beror på vad ska man ha för skor. Ska man ha en randsud? Ska man ha en bäcksomsud? Då ska man ha en sandalsud. Det finns allt möjligt. Och det varierar. En agomodell, det kan gå fortare än vad gör en randsud. Eller en bäcksomsud. Men det är sådana här ord. Man måste kunna vara en hantverkare för att förstå ord. Jag skulle rekommendera folk i alla fall, åtminstone de skulle försöka utbilda sig till skomaker. Annars yrket kommer att dö. När vi som är gamla försvinner, då kommer försvinna alltihop med.